Va a piazzare il cross verso Monachello, pallone che resta di Cigarini, Handanovic, una parata inverosimile di Samir Handanovic. Gago. Den löpningen är på rätt sida. Isaksson är överspelad och bollen är inte över linjen. Spelar vidare. Inget mål för Argentina. Isaksson svarade för en cykelspark. Alla gillar Hittovic. Tror jag nästan på mållinjen för att hålla målen var uppåt av målen. Det var en kort back. Alors là, il fait le spectacle Jérémy Janot.